babes! Idag ska vi göra en jätterolig video som jag är extremt taggad på. Jag vet inte ens vart jag ska börja. Jag har precis duschat och den här videon är i samarbete med Cetaphil. Det är starkt. Det är ett märke du kan köpa på apoteket eller på Åhléns. Och grejen är så här, de är all about feeling good. Alltså ha, vara hälsosam och må bra liksom. Så idag så ska jag både med på att träna. Och jag ska ge mig på att typ leva sunt, eller sundare. Alltså som ni vet, jag äter ju ofta McDonalds, skräpmat. Jag dricker Red Bull varje morgon. Men idag så ska jag testa och se hur jag mår en dag av att liksom, ni ska se min frukost nu. Jag ska äta avokadoknäckebröd, ni ska få se här. Avokadoknäckebröd. Och här är resten av produkterna, ska visa sen som står där. Ett ägg, och jag har kommit på att jag gillar bruna ägg mycket mer än vita. Idag är första dagen jag börjar med vitaminer, har ni hört, ha? Byt ut redbullen till isvatten. Och så självklart lite kaffe till. Jag har precis duschat. Och det många inte vet, eller det vet typ ingen, för jag har aldrig berättat det för någon. Jag vet inte, det är ju inte pinsamt eller någonting, men när jag var liten, jag var så torr i min hud. Alltså det var extremt, jag fick så här torrsprickor på huden när jag var liten. Så att mamma fick gå till apoteket, jag fick så här receptbelagd jättefeta salvor. Och när hon smörjde in mig, alltså det jag stod, jag kommer ihåg min så var jag stod på toaletten. Och det sved när hon smörjde mig, alltså wow, det var hemskt. Jag smörjer in i min kropp varje dag för att just, alltså jag vet inte om det är för att jag är ju extra torr. Vanligtvis när man köper hudkrämer för dry skin som jag har gjort, de är väldigt feta och kletiga. Men den, just den här då, den återfuktar. Och den är väldigt liksom tunn. Och man blir absolut inte kletig. Men man blir så extremt len. Bey brukar säga det på kvällarna. Han bara, jag förstår inte hur du kan vara så mjuk och len. Och jag har aldrig varit det innan eftersom jag har varit så himla torr. Nu ska jag käka lite frukost guys. Och efter jag har ätit, då ska jag visa min hudvårdsrutin i ansiktet. Och jag kommer sitta här och göra det, för vårt badrum är... alltså ni har inte ens fått se det i någon video. För att det är så himla 80-tal, alltså det är jättehemskt. Så att jag kommer inte vara där inne, för det är dåligt ljus, det är fult, jag gillar det inte. Så jag kommer sitta här och tvätta ansiktet och smörja in mig, så ni får se det efter min frukost. På morgonen när jag rengör så använder jag normal till oljig hud, både i ansiktskräm och i rengöring. För att alltid när jag sminkar mig på något sätt så lyckas min hud bli väldigt oljig. Och jag får liksom, speciellt runt här och här, blir jag jätteoljig och sminket liksom blir inte bra. Så att på morgonen så använder jag de här för oljig hud. Så när jag har blött ner min hud, då tar jag bara den här. Alltså jag tycker den luktar så jävla gott. Och den här är också rekommenderad av så här hudläkare och sånt. Sen jag vet inte om ni ser det, men på min haka så har jag just nu så här lite finnar och sånt. För att jag har varit lite dålig det senaste med att rengöra. Plus att jag har ätit en hel del chips och Pepsi. Och det får jag alltid finnar av. Och det är så härligt, för att huden blir verkligen så helt babylen. Nu har vi redan gjort ansiktet och jag är redo för dagen. Den här ansiktskrämen är också för normal till oljig hud. Okej guys, nu tänkte jag göra något som många antagligen kommer bli lite förvånade över att jag tar upp typ eller pratar om. Alltså på min kanal, jag är absolut inte den som diskuterar. Bara för, alltså jag tar aldrig upp så här viktiga ämnen. Bara för att jag aldrig vill liksom trampa någon på tårna. Eller råka säga något fel som de blir ledsen för och sådär. Men jag känner bara, alltså typ nu, jag vill inte att ni ska få fel uppfattning om det här, varför jag ska göra en hälsosam dag liksom. Typ äta knäckebröd, avokado, det är typ det bästa jag vet. Men jag vill bara ta upp det här lite med kroppspress och sådär. I samarbete nu, för jag gör ju den här med... jag vill inte att ni ska få fel uppfattning varför jag gör den här dagen, för att jag ska träna och sådär. Det är absolut inte för att jag ska gå ner i vikt eller något sånt där trams. Väldigt många har så fel uppfattning om sin kropp. Typ, ja, vad är det sämsta med min kropp? Nej, men den är ful, den är tjock. Det bästa med min kropp är att jag aldrig har ont. Alltså...
typ min mamma, hon går allt runt med ont i nacken och ont i ryggen. Och babe har världens ryggproblem. Han har så ischias, ni vet. Alltså det är typ att man alltid vaknar upp i smärta och sådär. Jag har aldrig ont i min kropp. Tänk till exempel de människorna som föds med att sitta i rullstol. Då går någon runt och bara, nej men jag har gått upp ett kilo, eller jag måste bli smal. Och jag tycker att det är så fel. Alltså istället så borde man se typ, man borde tänka på vad din kropp gör för dig istället. Alltså tänk hur det här bär dig varje dag. Jag tänker på typ när vi var i Gotland och skulle gå 12 mil. Alltså jag var helt chockad över att min kropp kunde liksom bära mig så långt. Och det är så jävla coolt. Vi säger då typ att ja, men jag är missnöjd för att mina lår är för stora. Tänk då vad många som hade velat byta kropp med dig. Alltså det är bara så här, man fokuserar på så fel grejer med sin kropp. Det har jag gått och tänkt på väldigt mycket. Om någon frågar så här bara, vad är det bästa med din kropp? Ja, men det är min röv. Eller det, då tänker man alltid utseendemässigt. Har ni tänkt på det? Och det tycker jag är så konstigt. För jag menar, man får bara en enda kropp i livet. Och jag är väldigt dålig på att uppskatta min kropp eller ta hand om min kropp. Jag tränar aldrig. Alltså, jag dricker så mycket Red Bull. Jag stoppar i min kropp så mycket skit. Idag så ska jag fokusera på att vara snäll mot min kropp. För att min kropp är ju så jävla snäll mot mig jämt. Så att, ja. Det var bara en liten tankeställare från mig då. Att mer positiva tankar kring er kropp allihopa. Så känner jag då. Alla är så jävla vackra i sig. Okej, guys. Det har gått ett tag sedan sist. Jag har faktiskt bara suttit och jobbat. Och baby hemma. Och vet du vad vi ska göra nu, babe? Nej. Vi ska träna! Oh shit. Och för alla er som är jätteförvirrade vad som händer med mitt hår. Den här videon är förinspelad. Så att jag har fortfarande kvar extensions i håret. Men den här är inspelad tidigare. Eller vad säger man? Så ovant att se mig i träningskläder, va? Helt sjukt. Här är ju hur mysigt som helst. Vad heter det här stället? Fransmossen. Oj, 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 oj. Alltså på 4 år så har jag tränat en gång med honom. Typ. Så att det här blir spännande att se hur mycket man orkar. Eller... Kom, Tuckis. Fiskegalen som han är, så står han och spanar för fisk. Baby, lost your tongue somewhere, don't know what to say. Stop and run around, oh you act like a kid. I am not your mama, just admit what you did. I got enough to do, then hang around and wait. Alltså jag håller på att dö. Hur var det, är du trött? Det var fan jobbigt. Det är jättejobbigt. Jag har inte tränat för jättelänge. I typ 45 minuter och då har vi sprungit, tränat lite olika muskelgrupper, låt så jävla tränad. Sen hittade vi en jättemysig hundpark. Ja. Så Pucka har varit och lekt med en vovve. Oj, han ska hoppa i det här. Du kan inte hoppa i det här. Jävla, kolla vad stor det är. Va? Kolla, kolla. Alltså den är så här. Nej. Jo, jag måste här. Kolla lillkillen. Nämen. Åh, jävlar. Oj, vad du gick i djup. I vad gott bada. Vi är hemma igen och jag tänkte äta lite mat, för jag har faktiskt bara ätit frukost och 2 bananer. Men jag har hållit mig till dieten, jag har inte stoppat i med massa socker och sånt där. Mått skitbra hittills. Åh, det här lockar ju med Pepsi just nu. Jag ska göra en jätteenkel maträtt som jag har haft cravings på jättelänge och som är väldigt nyttig. Det är bönor och ris, det låter så äckligt. Men lite ris, lite bönor och lite aromat och typ gurka. Koka lite broccoli också. Det låter, ni ska få se, det är faktiskt jättegott. Men först ska jag tömma diskmaskinen, plocka upp lite här. Sen blir det mat och sen så tänkte jag faktiskt att ni ska få se det rummet ni aldrig har sett. Jag hatar det rummet så mycket. Men vi har ett badkar där inne. Och jag tänkte, eftersom idag är sån här ta hand om sig själv dag, så kör vi lite spa i badet. Och jag har faktiskt bara badat här en enda gång innan. Vi ska bada lite. Gud vad mysigt. Så att det är sånt här råris jag ska göra. Jag tycker det är så jävla gott. Först har jag bara 3,5 deciliter vatten. Kokar upp det. Och sen är det 2 deciliter råris. Broccoli ska vi ha. Mama just admit what you did. I got enough to do.
det skulle bli en sallad. Men vi hade typ lite rucola och sådär som vi behövde bli av med för att jag blev gammal. Så det blir en liten rårissallad med bönor och broccoli typ. Jag tror det blir svingat. Jävligt nyttigt i alla fall. Kommer du ihåg när jag var på Ullared och jag gjorde min Ullaredshaul? Då köpte jag en sån här badbomb. Så jag tänkte att jag kunde testa den nu. Oj. Där har vi det. För er som undrar vart Baby är, så är han med Filip och köper fiskegrejer och fiskar tror jag, vet inte. Och det luktar jättegott! Men jag ska ha lite Aromat på. Och så tar man bara en klick, oj, kall crème fraîche här på då. Alltså, wow, vad gott! Mm. Jag kom på det. Jag har faktiskt ätit vegetariskt idag. En dag i veckan så borde man äta helt vägg. Både för kroppens skull och för naturens skull. Mm. Mm. Jag har ju typ precis färgat mitt hår. Så nu har jag lagt i en hårinpackning som ska vara i typ en halvtimme. Okej, okay, blöt mina ansikter. Vill ni veta en kul sak? Vet ni vem Jennifer Aniston är? Jessica Alba, Kim Kardashian använder Cetaphil. Det finns, det är jättestort i USA också. Och som jag har sagt innan guys, jag rekommenderar ingenting till er utan att jag har verkligen testat det först. Kolla här. Åh, såg ni det där? Vad sjukt. Nu ska jag visa de sista produkterna jag använder. Då är det då face cream for dry. Så att jag sover med den här för alltså torr hud. Och sen här är det, den känns så sjukt fet. Men den går in i huden så fort. Så jag tror verkligen att min hud, den bara suger åt sig den här. Sen tycker jag det är så jävla häftigt att, alltså tänk typ Kim Kardashian och de storkändisarna jag nämnde innan. De har verkligen råd att köpa precis vilka produkter de vill. Men de köper det här för att det verkligen funkar. 8:30 är klockan. Baby har inte kommit hem än, men jag tänker när han kommer hem så får vi äta lite kvällsmat. Vilken underbar dag jag har haft idag. Jag känner mig helt utvilad. Fast att jag har gjort så mycket idag. Det är så jävla härligt. Nu ska jag ta och noppa mina ögonbryn och bleka tänderna. För det är min dag idag. Då får man göra sånt va. Sen ska jag krypa ner i sängen, äta kvällsmat i sängen och klippa vlogg. Skapa dig själv också en Cetaphil-stund guys. Så ses vi i nästa video helt enkelt. Tack för att du har kollat, like om du gillar den och prenumerera då va.